Pappa han sa alltid när han mådde illa, det omägnas, sa han. Jaha, det är väl helt, det är dialekt det, så det ja. Känner inte jag igen. En del av dialekten då. Ja, ja. Ja. Men du är född i Mangskog, kanske? Nej, jag är född i Tärnsjö, ja. Sälsjö, var ligger det hos Alta? Ligger mellan Uppsala, eller mellan Sala och Gävle. Jaha, är du känd där? Jag är född i Stockholm, så att jag känner till Uppland väldigt väl. Ja, ja. Vad heter du egentligen, sa du? Jag heter Robert Hammarlöv, Robban kallas. Jaha. Har du varit konstnär en gång i tiden? Va? Har du varit för en konst? Har du jobbat med konst? Nej, jag har varit sportjournalist i 54 år. Ja, det var det. Jag tänkte, i 54 år? Ja. Åh, herregud. Men, ja, det har varit. Men min fru är inne. Ja. Hon är konstnär, ja. Ja, jag förstår. Ja. Har du intervjuat Ingmar Johansson? Ja, vi var personliga vänner. Du och Ingo? Ja, jag har fått ett par handskar av honom. Det var det du sa, jag visste. Jag har varit Lennart som fick äpplen av dig igår. Va? En som heter Lennart som skulle få äpplen av dig igår. Ja, just det. Jag har pratat om det handskar. Med Lennart, ja, just det. Han sa att det är boxhandskar hemma. Jo, det stämmer det, ja, just det. De vill gärna filma en gång. De ville filma. Ja, det kan du komma upp och göra. Ja, gör det. Kom upp och filma dem. Vi startar med intervju här först, får vi se. Det kan vi göra. Du snackade om Fröding, vad var du tänkte på? Fröding, vad tänkte du? Jag har en hel hyllrad med bara all Frödings alla böcker, och jag har ju gillat Fröding i hela mitt liv och har ju varit där borta och tittat på hans. Han har ju sån här Frödinggården där, vad heter den? I Mangskog, ja. Mangskog, på Hembygdsgården. Ja, Hembygdsgården där. Ja. Det är mycket. Och Fröding, jag växte upp utanför Stockholm. Jaha. På en plats som heter Tullinge. Oj, där har jag mycket talat om det. Ja. Och där, när Fröding var sjuk, ja. så hade han konvalescent. Han bodde i Tullinge då. Ja, men. Efter sjukdomstiden, för att jag konvalescens, men han var frisk. Ja, det han skulle bli frisk. Rehabilitering alltså, för att sätta vis. Rehabilitering, ja. Ja, sån, ja. Då bodde han i Tullinge, så att då fick vi en berömd person i Tullinge också. Ja. Men det är så länge sedan, men ändå. Han bodde länge på Prästgården i Mangskog, det vet du. Ja, jag har hört det. Ja. Jag har ju varit där och tittat också, druckit kaffe och sådär. Ja. Har du sett Sten, Frödingsten, har du sett den? Ja, visst. Jo, jag har sett allting där. Ja, Fröding, ja. Det har jag gjort. Så det är oerhört intressant. Dumt folk och Gustav Fröding. Jo, till exempel. Ja. Vad sa du en gång till? Dumt folk. Ja. Det heter en av hans dikter. Det heter alltså, dumt folk. Dumt folk, ja. Ja, ja. Han har så mycket såna dikter så det. Ja, men vem är dummaste i världen, tror du? Vad sa du? Vem är den dummaste personen i världen? Han sitter och spelar. Nej. Vänta om jag får ut den. Det kan man nästan. Ja, det kan du göra. Ta ut den. Inte ta ut allt jag ska ha. Ska jag ge. Fryser du? Nej, men det är inte så kallt. Vem fryser nu? Ingen som fryser nu. Nej, det är så skönt. Fryser du Nixon? Nixon? Fryser du? Ja. Varför heter du Nixon? Jag heter inte Nixon, jag heter Julin. Vaha? Det är ännu värre ju. Med HJ. Det är 10 gånger värre. Det kan man göra som man vill, antingen med eller med HJ. Jag känner en rad personer som heter Julin med HJ. Jag tänkte kanske släktingar, men de bor i Göteborg. Ja, det vet du. Inga släktingar här runt i Göteborg heller. Nej, då så. Du är nog utan H. Men hemma i Tärnsjö, där har jag en del släktingar på, men det är många som har dött. Jaha. Och det blir ju så. Det blir ju så, vet du. Det blir många som var mycket äldre än mig, vet du. Oj. Jo, det förstår jag eftersom du... Ja. Du är ganska ung, eller hur? Dina föräldrars vänner alltså har ju gått bort då. Alltså. Ja, ja. Pappa, de var väl 7 pojkar och så var de väl flickor. Idag gick det jättebra. Och på mammas sida var de väl 9 pojkar och 4 flickor. Det var då det. Det var då det, ja. Då blev det så. Det var ju så vanligt för det tiden med den stora familjen. Jag glömmer den ju inte. Vi var 12 syskon. 12 syskon? Och... Den 12:e döpte de till Karl. Ja, han kallas för Karl den 12:e. Ja, jag är glad. Det var smart. Det var ganska västligt. Det var naturligt. Ja, det var naturligt. Ja, det var mycket naturligt. Ja, men då har du familj Karl den 12:e då? Det har du faktiskt. Ja, det är inte illa. Det är inte illa, Karl den 12:e. En ättling av Karl den 12:e, ja. En krigsherre. Det var nära att snacka med. Det var en kusin du... Så jag har en kusin i Spånga som heter Göran. Han bor i Tensta, om du vet var det ligger. Tensta, ja. Ja, Tensta är det jag bor han på. Ja. Det är förort. Det har varit mycket. Ja. Ja, ja. En av de nya, en av de moderna förorterna. Ja. Som har vuxit upp. Mm. Ja.
När jag föddes där och växte upp, det fanns ju ingen av dem där förut. Ja, det är motgrupp i Stockholm. Mm. Kungsholms strand. Jaha. Det är ingen som har råd att bo nu inte. Och så hade jag, och så hade jag en brevvän. Ja. På Hornsgatan. Jaha, söder. Ja. Mm. Det är bra. Där har ingen heller råd att bo nu. Bara... Nej, de är väldigt dyrort i Stockholm när de inte går att bo där. Hela Stockholm, men söder speciellt här ute runt Hornsgatan. Och... Ja, så är det dyrare. Ja, det är ju dyrast i Sverige. Ja, så är det. Hur länge? En tvårummare får du, om det är en hyreslägenhet, så får du betala en 15-16 000 för en tvårummare i månaden. Oj, oj, oj. Det skulle inte en pensionär klara av. Nej, nej, inte en chans. Det är därför jag flyttar hit, för att få råd att bo. Ja, ja, jag förstår. Var han bor vet jag inte, men han bor i Stockholm, det vet jag. Va? Jerry Williams. Jamen. Min fru här inne, hon är barndomskamrat med Jerry Williams. Jaha. De växte upp tillsammans. Och jag är kompis med hans kusiner. Säger du det? Ja. Då ska vi ska jag tala om det för Sita när hon kommer ut här. Jag har flyttat till Värmland ganska nyligen. Ja, det är 2 år sedan. Vad heter han? 2 år sedan. Jerry Williams farbror. Ja, ja. Jobbar ihop med min pappa. Ser du? Du trivs. Han var på tv i förrgår kväll. Ja. Ja, det var väldigt intressant. Bra program var det. Mycket bra program. Men jag har en e-bok om Jerry Williams. Jaha, det är nog samma som Sita har också fått ett barn. Kerstin som jag ihop med, hon tycker mycket om Jerry Williams. Ja, alla gillar honom du. Han har inga fiender än. Nej. Trivs det i Arvika? Ja, bättre och bättre. Bättre och bättre. Bättre och bättre dag för dag, ja. Bättre och bättre år för år. Ja, det är väl alltså, dag för dag. Nej, det är så precis. Och det är så lagom. Ja, det är lagom, allting. Ja. Och det är så... Det är enkelt allt. All människorna är snälla. Ja, det menar jag. Jag tänkte så här innan jag kom hit att... Tänk att få bo på en plats. Ja. Tänk att få bo på en plats där alla pratar som Tina Turner. Ja. Och Kenny Bräck. Jag sa just det. Tina Turner. Jag vet fan att Tina Turner. Där sa någonting. Jag sitter på torg och bara lyssnar, vet du. Ja. Ja. Det är nästan som Stockholm. Det är så nära Stockholm. Det är nästan som har vuxit ihop av Uppsala och Stockholm. Ja, det är just det som händer nu. Och de här pendeltågen, det går ju på en halvtimme. Vet du. Det är ingenting. Det är som en förort i Stockholm. Ja. Jag gjorde min militärtjänst i Uppsala. Jag sa. På gamla I8, det är SL på den tiden. Ja, infanterist. Ja. Först var jag i kök och hjälpte till. Ja. Sen så var jag ute på krävårdsavdelningen och körde en traktor. Ja. Jag såg det också. Oj då. Men då slutar jag av samtalet för jag ska till Stockholm och tåg igen. Lycka till Stockholm, i huvudstaden. Ja. Kan jag se någonting? Vill du ska hälsa till någon? Ska hälsa till någon? Nej, men vet du vad det bästa med Stockholm är? Nej, vad säger du? Det är tåget till Arvika. Okej, okay, tack. Vad säger Nixon för sista ordet? Nixon, för sista ordet. Vad tycker du om världen? Förlåt? Vad tycker du om hela världssituationen? Du som är president. Ja, du är president. Du är före detta. Vad tycker du? Lars Johan, korthet, vad tycker du? Jag lägger mig inte i det. Aha, det var politiskt. Det säger alla politiker nu. Det var en politisk uttalande. Okej, okay, tar vi den. Diplomatiskt. Okej, okay, tar vi den.